Ja, det var ju den här låten för det här är bara början som startade allt för oss I Lisas 2010 då vi vann dansbandskampen. Den blev starten på en fantastisk resa. En resa där vi har fått uppleva så mycket häftigt. Och en resa där vi har verkligen gett allt för varandra och för bandet. Det är tack vare vår fina gemenskap som vi har haft I bandet och framför allt tack vare ert stöd, våra fans, vår publik där ute som vi har fått uppleva allt det här fantastiska. Och för det är vi evigt tacksamma. Ur vår gemenskap I bandet och ur ert stöd så har vi haft möjlighet att utvecklas. Som musiker och som människor. Och ur den här fina gemenskapen och stödet så har det också spirat och utvecklats nya talanger hos oss alla och nya drömmar. Det är därför dags för oss I Elisas att ta en paus. Inte ett lätt beslut att ta, men vi gör det för att vi ska få möjlighet att förverkliga alla våra drömmar och utveckla alla våra sidor som vi har. Ja, som sagt, det är inte lätt, men det som är lätt det är att känna att vi gör inte det här med några negativa känslor. Vi är riktigt goda vänner allihopa och vi kommer verkligen fortsätta umgås som kompisar. Och vi gör det här beslutet med väldigt mycket tacksamhet som sagt. Tacksamhet, respekt och kärlek för allt det vi fått uppleva. För varandra, för oss själva, för alla vi får jobba med och framförallt då som sagt för er. All kärlek och all tacksamhet till er. Utan er vore vi ingenting. Vem vet vad som händer I framtiden? Inte vi I alla fall. Vi är fortfarande så himla unga och ja, det finns många saker som vi vill göra. Så ni får hålla utkik helt enkelt. Håll ögon och öron öppna på vad som händer I framtiden för oss. Men det är inte januari än. Det är alltså från januari som vi kommer ta vår spelpaus. Och vi har ju en hel höst framför oss. Med en massa roliga spelningar. Vi hoppas verkligen att vi får se er där ute nu I Sverige på de här spelningarna. Vi är riktigt laddade för de här. Och tror att det kommer bli väldigt, väldigt kul. Ja, som sagt, håll ögon och öron öppna. För vi ses snart igen. Det här är bara början.